Nu är vi här i Piteå och pratar om organisationsutredningen. Idag tänkte vi prata om facklig politisk samverkan. Och då har vi Bengt Ek med oss, ordförande i Piteå Arbetarkommun. Ja. Och Ingrid Välitalo, ordförande i Transport i Norrbotten. Och facklig ledare i kommunen. Och facklig ledare. Eller fackens ordförande, mm. Därför är jag här. Ja, vad kul. Mm. Jag tänkte börja med att fråga, hur funkar samarbetet mellan facket och politiken här i Piteå? Ja, ska vi börja kanske? Ja, nej, men det fungerar bra. Jag skulle säga vi är ganska sams. Ja, men det funkar bra. Det är enkelt. Enkelt att samarbeta. Det är korta ledningar om man säger så. Mm. Jo, till våran glädje kan vi säga att vi har ju ett antal fackliga ledamöter i arbetarkommunens styrelse. Vi har också i kommunens politik ett antal fackliga ledare. Det finns också exempel på organisationer som på bredden är ganska politiskt aktiva här. Och det är just Transport. Och det har de historiskt varit i Piteå också, vilket är intressant. Om man skulle önska sig någon slags utveckling, så skulle det möjligen vara att det blev ännu bredare hos en del andra förbund. Och att vi kunde också se förbund som nu hugger jag bara till lite mer av hotell och restaurang och sådana förbund. Sen så tror jag, och Ingrid och jag har pratat om det alldeles nyligen, att vi skulle kunna försöka skaffa regelbundna träffar med och inbjuda de fackliga organisationer till det jag skulle kunna kalla förutsättningslösa diskussioner. Det har jag varit med om under min tid i Kiruna och det tyckte jag var väldigt värdefullt. Mm. I vissa kommuner gör man ju så att man samarbetar med LO-facken och sen får LO-facken samordna förbunden. I andra jobbar man direkt med varje fackförbund, att man har möten med dem var och en. Hur jobbar ni? Ja, vi har ett fackligt utskott i arbetarkommunen där jag är sammankallande. Och där lyfter vi frågor som är aktuella ur ett fackligt perspektiv från de fackliga organisationerna helt enkelt. Och där samlar jag ju så många som möjligt. Och det beror lite på vilka frågor det handlar om också, vilka förbund som jag kallar. Och så jobbar vi, både fackliga utskottet och LO-facken jobbar gemensamt i vissa frågor. Men den vägen tar vi upp det i arbetarkommunen. Mm. Vad kan det vara för frågor? Ja, det senaste vi engagerat oss i är missbruk av visstidsanställningar. Så att det är relevanta och viktiga frågor för våra medlemmar i de fackliga organisationerna som behöver politiska beslut. Mm. Brukar det handla om frågor som kommunala frågor i första hand? Ja, vi fokuserar ju på det eftersom det är där vi kan påverka. Ja, jag skulle bara säga att min erfarenhet är att det berikar politiken. Därför att man kan säga så här, även om det kan vara lite slarvigt uttryck. Det ger oss politiker en möjlighet att få en bredare kontakt med verkligheten. För de fackliga företrädarna och de som är fackligt anslutna lever ju ändå i en verklighet. Inte bara på sitt arbete, utan de lever i samhället i övrigt. Och det är väldigt värdefullt för oss att få synpunkter på hur vi använder eller borde använda deras lön som de har avsatt till gemensamma insatser, det vill säga deras skatt. Och det har alltid tyckt jag var väldigt, väldigt värdefullt. Hur kan man stärka den fackliga politiken? Det fungerar ju bra här, men det fungerar ju inte bra överallt och det kanske kan fungera bättre här. Vad tycker ni behöver göras för att stärka facklig politiska samverkan? Ja, som jag sa, gärna lite fler. Och så igen Ingrids idé här kanske om att det fackliga utskottet skulle slå sig ihop med vårt politiska utskott. Det tycker jag är väl värt att fundera så att ja, det blir en symbios mellan där. Mm. Ja. Jag tror att i de arbetarkommuner där man har facklig ledare i arbetarkommunens styrelse av EU, jag tror att det är bra. Jo, absolut. Värdefullt. Men om man tänker från andra hållet och försöker vara kritiska, om jag börjar i den änden, varför ska man överhuvudtaget samarbeta med ett fackförbund? Bengt, Socialdemokraterna är väl förbund för alla som delar våra värderingar? Jo, det är vi, men
LO har ju bildat Socialdemokratiska partiet och också varit med och stöttat upp Socialdemokratiska partiet. Så det genom tiden, så jag tycker det är väldigt naturligt att vi har kontakt med dem. Det innebär ju inte att de andra förbund som brukar vara, som inte är LO-anslutna, som ofta brukar framställa sig som partipolitiskt neutrala, om de är intresserade av att resonera med oss så är vi naturligtvis inte motståndare till det. Men vi har en särskild samhörighet med LO som jag tycker är värdefull för oss. Ja, för de fackliga ledarna så är det ju inte, inte självklart att vi ska ha en så här stark anknytning till Socialdemokraterna. Det är någonting som man ofta får försvara och förklara på olika sätt. Jag undervisar ju en del på medlemsutbildningar och då får man alltid vara väldigt försiktig med just det här bandet helt enkelt. Man får lägga upp det på ett ganska försiktigt sätt. Det är ju framförallt den kollektiva anslutningen som fortfarande väcker irritation, men även partibidraget. Facklig politisk samverkan är verkligen nödvändig för att det hantverk som vi gör, man ska kalla det för det, där vi jobbar konkret med frågor på arbetsplatserna, kräver ju i många fall politiska beslut för att bli bra. Och arbetslivet är en så stor del, en förutsättning för människors livsvillkor i stort. Så att det går inte riktigt att separera de två. Mm. Så jag tycker det är väldigt viktigt. Så. Och sen är Socialdemokraterna de som ligger närmast. Men om inte Socialdemokraterna är arbetarnas parti, vilket parti är det då? Ja. Sen är ju kollektivanslutningen avskaffad. Det här var jag faktiskt med om själv, om att avskaffa min 1987 års partikongress. Och det måste jag säga, det tycker jag ändå är ett rimligt beslut. För det var inte riktigt lämpligt att kollektivt ansluta människor, inklusive de som eventuellt sympatiserar med ett annat parti. Men det är ju avvecklat. Fast man kan ju fortfarande som facklig organisation här i Piteå till exempel välja att vara med som organisationsansluten. Hur stämmer det överens med det då? Ja, det ser jag då som inte som något problem. Men organisationsmedlemmar vill vara med och stötta, i det här fallet Piteå arbetarkommun och så vidare, så tycker jag att de måste vara det. Men som medlemmar räknas bara de som själv ansluter sig till partiet ifrån just den organisationen. Och det tycker jag är ett rimligt sätt att behandla frågan. Ja, däremot så har man ju rätt till att ha ombud på representantskapet när man är organisationsansluten. Så man får ju makt för sin organisationsräkning. Ja, om man har medlemmar som är direkt anslutna. Nej, man har ju rätt att ha ombud oavsett vad. Fast det är oftast, ombuden är ju för det mesta de som dessutom är medlemmar i partiet. Ska andra också få organisationsansluta sig? Om unionen kommer och frågar, eller hyresgästföreningen, och säger vi skulle vilja vara med. Vad säger vi då? Ja, men det är en intressant fråga. Den blir ju absolut relevant. Ja. Ska det vara så? Rent allmänt sett, om unionen kommer och har ett beslut, ett medlemsbeslut på det, så skulle jag då som person inte motsätta mig det. Hyresgästföreningen tror jag blir lite besvärligare. Ja, det tror jag är mer inaktuellt, inte besvärligare. Därför att de tror jag har i sina stadgar att de ska vara partipolitiskt neutrala. Undrar om inte unionen. Ja, det tror jag med. Ja, nej, det var mest frågan som sagt. Det är ju en sak. Det är ju två stycken som samarbetar när det är LO och dess förbund och Socialdemokraterna. Oh. Och vi kan ju välja från Socialdemokraterna att vi enbart har det här samarbetet med LO. Och LO kan ju välja att de enbart har det här samarbetet med oss. Eller så väljer man ju att vi samarbetar, fast det stoppar ju inte från att vi dessutom samarbetar med andra och ger andra samma möjligheter. Nej, absolut inte. Och ju fler som är intresserade och vill anamma våra idéer, desto bättre. Vi behöver ju inte avvisa dem, men formerna måste ju vara demokratiskt motiverade på något sätt. Ja. För att jag har aldrig tyckt att, ibland hör man ju att någon säger att de har stulit till exempel våra idéer. Jag har aldrig sett det som något problem. Ju fler som tycker om våra idéer, desto bättre. Kan man stjäla idéer? Jag kan. Har ni några
har samarbete med andra fackförbunden än LO-facken här i Piteå? Inte organiserat, och jag kan ju inte på rak arm komma ihåg att något annat, några andra fackförbund liksom har efterfrågats. Det förekommer säkerligen på sina ställen att de gör det, men inte något organiserat samarbete. Nej. Har ni samarbete med några andra organisationer? Jo, det har vi. Vi har de här nära organisationerna, Unga Örnar, SSU och ABF, och Hyresgästföreningen har vi faktiskt också haft samarbete med, vilket jag personligen tycker är värdefullt, att vi lär oss hyresfolkets villkor. Ja, det finns säkerligen någon annan. OK Folkets Hus. Ja, just det. Så ett antal organisationer. Ja, och nu imorgon ska vi samarbeta med någonting som jag tror heter Fotbollsalliansen. Jaha. Så att det är en idrottsföreningar alltså. Om ni fick önska någonting från Socialdemokratiska partiet. Vi går till en partikongress om ett år när vi ska besluta om nya stadgar, inriktning på partiet. Om ni skulle få önska en sak som det här behöver göras för att öka det fackligpolitiska samarbetet i hela landet, vad skulle det vara? Som skulle tas beslut på partikongressen? Ja, antingen i inriktningsdokument eller kanske någon stadgeändring som behövs. Eller... Ja, vad säger du? Det var en stor fråga. Ja, att man ser samverkan som självklar i så fall. Ibland får jag känslan när jag möter en och annan politisk företrädare att man förväntas, fackförbunden förväntas ställa sig på raka led och hjälpa till att vinna val, men det är inte riktigt samverkan. Utan att man ser att det faktiskt är en naturlig samverkanspart. Ja, jag tyckte faktiskt det var bra att du sa det, att samverkan är självklar på något sätt, så att det inte är någonting som upplevs som konstlat, eller som det ibland framställs ifrån borgerligheten, det är bara någonting som vi gör för att få pengar, va? Utan att, ja. Varför gör vi det då? Ja, därför att det, jo, det är det för pengarna? Eller för rösterna? Ja, nej, men alltså det har jag en ganska bestämd uppfattning. Det är bra för partiet att ha kontakt med LOs fackliga organisationer, därför att de lämnar synpunkter på vardagslivet, om jag kallar det så, och arbetslivets villkor och så vidare, som är värdefull för partiet. Och jag hoppas och tror också att det är värdefull för de fackliga organisationerna att få respons ifrån de som har hand om, vad ska jag säga, samhället totalt på något sätt, att vad som skulle kunna vara möjligt att genomföra från tid till annan. Så att det berikar bägge två. Sen har det andra följdverkningar, kanske ekonomiska, annan röstmässig art och så där vidare. Men det är ändå underordnat det här sakpolitiska värdet. Ja, för jag kan ju säga att på distriktsnivå får ju vi inte något ekonomiskt stöd från LO eller något fackförbund. Nej. Utan vi har ju ett samarbete kring vissa arrangemang, men vi har ju ingen överföring av, vi har inga bidrag till varann. Så från vår horisont så handlar det ju inte om ett bidragsöverförande som är samarbetet, utan det handlar ju om just den här politikutvecklingen. Just. Vi behöver vara många, få in synpunkter för att få en bättre, vassare politik som passar fler. Och vi behöver höra hur det är för att kunna ta ställning till hur vi ska lösa det ihop. Ja, så bra. Något annat ni vill tillägga? Ja, inte på det här området. Inte på det här området. Alla fall. Inte på det området. På något annat område? Ja, jag tror att man pratar till exempel om att man ska ta bort förtroenderådet och införa kongress vartannat år. Ja. Det tror jag är i tiden, med den takt som samhället utvecklas just nu. Där umgås man ju med en annan intressant tanke. Det är att om man skulle göra det, så skulle man minska antalet ombud på kongressen. Det tror jag inte man ska göra, i varje fall inte i det korta perspektivet. Därför att
kongressens ledamöter bör inte bara bestå av yrkespolitiker och annat som vi tyvärr har viss övervikt av, utan det bör också bestå av människor som lever ute i arbets- och vardagslivet i övrigt i någon grad. Och jag befarar om man minskar det att det kommer att bli på det sättet. Sen så tycker jag en annan intressant fråga som tas upp, och det är ju att man skulle kunna rösta om ombudsval till kongressen via webben. Det tror jag skulle ligga väl i tiden, och jag har själv medlem i en annan organisation som har infört det med goda resultat, vågar jag säga. Tror du det är fler saker än ombudsvalen som kan digitaliseras? Ja, det har jag faktiskt inte funderat, men det är mycket möjligt att det är. Det är mycket möjligt att det är, men det, jag har inte funderat så speciellt mycket på det. Det går i varje fall, men det är gammalt och känt att genomföra rätt snabba enkätundersökningar om man vill. Sen så tycker jag också det som skrivs om valberedningarna och att vi måste bli ett mer öppet parti, till exempel i partiledarvalet som har varit omdiskuterat nu. Det kan inte vara speciellt märkvärdigt att människor anmäler sitt intresse, att människor blir nominerade till detta som man har flera att välja på. Vi politiker har en tendens att ibland övervärdera, om man har 10 som är föreslagna som oss och en bara ska väljas. Vi har en tendens att övervärdera att man inte blir valt negativt. Allmänheten tycker inte det är särskilt konstigt, för de förstår att bara en kan bli vald, och det innebär inte att andra, om det fanns 10, de övriga 9 är kast på något sätt. Men ni väljer kommunalråd här. Är det en öppen process? Ja, det kan. Meddelar man att man vill nomineras? Vi kommer att hamna i den situationen i samband med inför nästa val. Och min inriktning, vi har inte prövat det i styrelsen, det är inte riktigt dagsaktuellt. Men åtminstone min inriktning är att vi i god tid ska gå ut med ett nomineringsförfarande. Ja. Och det innebär ju då per automatik och förhoppningsvis att vi får många förslag. För det kan ju bara berika processen. Ja. Där har vi haft olika sätt i länet. Några har ju haft öppna hearings med olika kandidater. Några har ju sagt att kryssen avgör vem som blir kommunalråd. Vissa kommuner har man ju valt att utse några stycken på listan, och den av dem som får flest kryss får bli kommunalråd. Har ni haft några sådana tankar? Eller? Jo, vi har åtminstone diskuterat problemet med att använda oss av krysset. För jag skulle vilja kalla det för ett problem. Det är då att undanta den ursprungliga tanken med krysset. Det var att de som står på sannolikt icke valbar plats skulle kunna kryssas upp om väljarna så vill det. Då gör man kommunalrådsval eller möjligen andra val till en slags kryssfråga. Och det är inte riktigt bra, därför att det kan ju också per automatik vara så att väljarna då tycker att om det vid nästa val inte blir tillräckligt många kryss på det här kommunalrådet så är han eller hon avsatt. Så att jag tror nog att man ska fundera, att man ska använda, eller vi tror ska jag säga, för det behandlar, att man ska använda kryssen för sitt huvudsyfte. Och icke för val av nämndsordförande eller annat. Sen så, när man då får kryss, så är det någon indikation naturligtvis som man ska väga in i de efterföljande valen. Det är det naturligtvis, men inte ett avgörande. Nej. Så ser vi på det. Men det förhindrar inte att vi har en öppen debatt, till exempel om vi ska välja kommunalråd. Naturligtvis så blir medlemmarna som röstar fram våran kandidat till detta, men vi har ingenting emot att allmänheten har synpunkter på det också. Man pratar ju om att valberedningen behöver jobba under 4-åriga mandatperioder. Idag väljs de ju årligen för sitt uppdrag. Vilket gör att det blir inte så kontinuerligt alla gånger. Nej. Har ni pratat någonting om det? Nej, det har vi inte pratat mycket. Vi har antagit nya stadgar med partistadgarna som grund naturligtvis.
Och där sa vi att valberedningen, om jag minns rätt, så skulle valberedningen avgå med hälften varje år. Men det går ju att diskutera fyraåriga mandatperioder också. Det är ingenting som hindrar. Tack så mycket för att jag fick prata med er om detta. Tackar.